fångar i etiopiskt fängelse. 438 dagar var den fångenskapen. Och jag ställer ju helt enkelt frågan till er, och det får ni dela upp som ni vill. Hur ser ni nu på det här ett år efter den här händelsen och efter att ha skrivit den här boken? Ja, för ett år sedan så var vi här på bokmässan precis utsläppta ur fängelset, men känslan idag att vara på bokmässan med en bok är ju betydligt härligare och friare, och vi har ju under det här året skrivit oss fria, skrivit oss igenom de här 438 dagarna och verkligen så att säga gjort mening av tiden i fängelset. Alltså de här 438 dagarna som frihetsberövade och inlåsta i Kaliti har med boken fått en mening och gjort att vi mår bättre idag än när vi var här för ett år sedan. Jag tror också att boken har varit en väldigt viktig process för att liksom läka huvudet. Vi har fått liksom återuppleva allt igen och skrivit av oss. Det är som nästan som att kräkas liksom när man är magsjuk, har det nästan känts. Så att, jag tror också att det har varit väldigt viktigt för vårt personliga välbefinnande att just få det på papper. Så man kan se liksom att då var då, nu är nu. Alltså nästan all problematik som jag och Martin skriver om är ju fortfarande, alltså den finns ju fortfarande kvar. Ingenting är egentligen löst med att jag och Martin är hemma. Alltså våra kollegor sitter kvar i fängelset och situationen i den är fortfarande låst. Men nu kan i alla fall jag och Martin säga att alltså där var där, nu är nu, och nu kan vi jobba vidare med frågorna fast vara fria från fängelset. Men är det här i första hand en slags psykiatrisk behandling, den här boken? Alltså är det terapi? Nej, det är väl i första hand en unik inblick i ett fängelse på Afrikas horn, där vi ju delade så att säga celler med några av jordens fördömda. Vi delade celler med journalistkollegor från Etiopien och människor som varit utsatta för fruktansvärda övergrepp. Det är också vi kan inte sticka under stol med att den bygger på ett misslyckat reportage. Boken hade inte funnits om inte var så att vi hade misslyckats med det ursprungliga reportaget. Men boken rymmer ju också en ambition om en journalistik som inte bara så att säga citerar 2 sidor och sen sätter punkt. Som inte bara intervjuar oljebolagen som får säga att men vi sysslar med bistånd och vi borrar brunnar och vi lyfter civilbefolkningen ur fattigdom. Och så intervjuar man flyktingar som har flytt och blivit torterade, våldtagna, fördrivna, fått sina byar nedbrända. Och så kan man liksom skriva en artikel som är så: on one hand, on the other hand, and in the end time will tell. Men vi var inte nöjda med det. Vi ville ju så att säga använda fötterna och ta oss på plats och se vem ljuger, vem talar sanning. Och den så att säga journalistiska ambitionen att ta sig in och reda ut sakförhållandena är ju en av bokens kärnor, kanske mer än det rent psykologiska. Ja, då är ju frågan naturligtvis den. Ingen av er är några duvungar så att säga, som journalister. Men ni har ju varit ute i farliga äventyr tidigare. Martin, du har ju varit med gerillan i Nepal och du har varit i Asien i alla möjliga sammanhang. Och du, Johan, har ju varit i Afrika och gjort olika reportage. Va? Och det här var ju väldigt ovanväntad händelse för er båda. Var ni ens beredda på det här överhuvudtaget? Alltså beredd tror jag inte, alltså, men som du sa innan så har jag och Martin jobbat i krigsområden förut liksom, och normalt sett när man befinner sig eller ska åka till den här typen av områden så gör man en form av riskanalys, och den analysen bygger till stor del av vad andra, det vill säga hjälporganisationer, FN, diplomater, så folk som är på plats, man snackar med dem och så bildar man sig en uppfattning om läget på marken. Problemet med Ogaden är att ingen är på plats. Röda Korset har slängts ut, FN har slängts ut, så det var väldigt svårt liksom, att göra en vettig bedömning, framförallt på hur hög konfliktnivån är. För pratar du med etiopisk militär så säger de att det inte finns en konflikt. Det råder fred i Ogaden. Pratar du med gerillan och flyktingar så säger de att det är fullt krig. Så det var en svår bedömning. Jag och Martin alltså, hade ju också en tanke om att vi kan gripas. Men då räknade vi med kanske sitta 1, 2, 3 veckor. För det var så Etiopien hade behandlat andra journalister som också tagit in området och sen gripits. Men sen så får man väl säga också, liksom, fan, jag är bara 30 år. Liksom. Det finns säkert massor av journalister som är duktigare än vad jag är. Men vi försökte i alla fall och det gick fel. Men ja, vi försökte i alla fall. Reportaget är kvar att göra. Men om vi återvänder till själva fängelsevistelsen här nu. För det är ju
den största delen av boken handlar ju precis om hur det är att vara i ett fängelse i tredje världen. Och det är klart att det är interiörer där som vi andra aldrig skulle kunna föreställa oss. Och jag vill gärna höra lite grann om era, så att säga, överlevnadsstrategi i fängelset. Va? De människorna vi träffade, hur förhåller ni till? En del av de här är ju grava förbrytare. Va? Det är verkligen människor som inte bara är dömda av politiska orsaker, utan det finns ju väldigt farliga människor där också. Hur hanterar man en sån situation? Hur delar man det här på ett vettigt sätt? Vad är det som händer i de inre hierarkierna i det här samhället liksom? Nej, efter vi åtalades och när vi togs till Kaliti-fängelset så var vi ju rädda. Alltså för den bild man hade av fängelser kom ju från fängelsefilmer. Och man tänkte att nu får vi liksom stå jag och Johan typ rygg mot rygg och bara veva liksom och slåss för våra liv här inne. Men det som mötte oss var ju någonting annat. Ett mikrokosmos, en mikroversion av Etiopien. Och den så att säga... Det är klart det var fruktansvärt, alltså människor dog omkring oss och människor dog av lunginflammation av enkla sjukdomar, men det fanns också någonting annat i fängelset, en solidaritet, en glöd, en mänsklig övervinnarinstinkt som så att säga var starkare, och den har varit fantastisk att få se. Och jag tror att om alla ni som lyssnar här, om vi säger att som exempel ingen av er får gå härifrån utan vi stänger dörrarna till bokmässan och så blir ni kvar här i 14 månader och så får ni som står närmast oss, ni får mat. Och ni som står några rader bak, ni kommer inte få mat. Då kan man ju känna en oro och snegla på sin granne och fundera, kommer han att dela med sig? Eller kommer jag tvingas slåss nu? Kommer det bara vara de stora starka som får äta sig mätta? Men verkligheten i Kaliti-fängelset och även här är min liksom bestämda uppfattning är att människan är inget djur i de lägena. Alltså människor delar med sig av det man har, solidariskt, av sängplatser och av filtar och av den lilla mat som finns, och har fått uppleva det liksom på en av jordens mest utsatta platser. är någonting vi bär med oss och som vi också försökt lyfta fram i boken. Också det som slog en kanske mest var när man läste boken själv sen liksom, var att den är faktiskt väldigt rolig. Och jag tror det alltså bygger på, när jag tänker tillbaka så jag har massa fina minnen alltså från Kaliti. Vi hade jävligt kul tillsammans, jag och Martin med de andra fångarna. Jag tror det bygger mycket på att när man går in i den typen av miljöer som är så extrema liksom, med kallt, fuktigt, mycket råttor, löss, alltså våld och så vidare, så för att överleva det så måste man kan inte bara sätta sig och glo in i väggen och liksom och tänka på all skit liksom, men då får man försöka skapa sig en vardag, ett fungerande liv liksom, och framförallt skoja om situationen liksom. Alltså, skoja om det var bland det viktigaste tror jag, för att vi inte bara skulle sätta sig i ett hörn och gå och hänga oss liksom. Så att det var faktiskt slående just att hur rolig boken än så är faktiskt. Det finns ju något slags absurt vardagsliv mitt i den här fångenskapen. En hierarki, att några bestämmer över vissa saker. Det finns plötsliga leveranser och olika saker som kommer in och ut och delvis ogenomträngliga vägar på något sätt. Va? Men att ni hanterar ju detta på ett väldigt bra sätt. Så vill jag bara i sammanhanget här också påpeka att jag ser en skillnad mellan era attityder. Va? Det är lite grann av good guy, bad guy i det hela. Va? Martin är den resonerande, förstående parten. Du ser mer som det jävla fascisten dra åt skogen. Var det en medveten uppdelning det här att ni hade de olika rollerna liksom i det här fängelset? Vi är väl sådana. Alltså, och det upptäckte vi väl i öknen när de försökte döda oss, att vi reagerar på lite olika sätt liksom. Och det tror jag var en otrolig styrka och något som precis, alltså, vi kunde spela som du säger good cop, bad cop mot poliser och i öknen och även i fängelset, och det tror jag är nyckel till att jag menar, vi kunde hålla ihop och även hållit ihop i friheten, att vi är olika och har kompletterat och inte konkurrerat liksom med varandra. Så absolut, det var väl det var tur att vi inte kände varandra innan så att säga. Det här var ju vårt första jobb tillsammans och vi har inte lyckats med någon reportage tillsammans egentligen. Det kanske vi kan göra i framtiden, men vi lärde ju känna varandra i en isoleringscell och har hittat sätt att liksom överleva och tackla det på. Ja, sen tror jag alltså att alltså verkligen, vi är ju olika som sagt, väldigt olika, och jag tror det var tur både för oss själva just där och då och för bokläsarna. Alltså hade det suttit 2 Johan Persson instängda tillsammans så hade det nog blivit problem liksom, och hade det suttit 2 Martin Schibbye tror jag också hade det blivit lite problem liksom, och jag tror att boken
man hade också tröttnat om det bara var jag som skrev eller Martin som skrev. Så att jag tror det är en bra, både där och då i verkligheten var det en bra uppdelning och även i bokformen. Så jag kan också lägga till att jag är faktiskt rätt snäll också egentligen. Du ser mycket vildare ut på alla bilder och sådär. Alltså det är ingen tvekan om att vem som är så att säga den tuffa i det här sammanhanget. Men Martin uttalar en viss förståelse för att man kanske måste mörda någon oliktänkande ibland. Sådär om det behövs. Nej, det gör jag väl aldrig. Nästan. Nej, absolut inte. Absolut inte. Nej, inte riktigt så. Men jag spetsar till det. Nu ska jag spetsa till en annan sak här. Det finns ju detaljer som är lite kul för oss. Lite tvångsneurotiskt lagda att läsa då. Ni får tag i en ko här ett tag. Och då, det är det ena med händelsen att det kommer plötsligt en massa mat in från olika håll och kanter. Det kan komma en hel ko. Fast den här kon är väldigt speciell för att här ligger slaktavfallet från marken från kon bredvid. Och skinnet har rengjorts och hackats och torkar i espinasolen. Tungan är strimlad och det kokar i en bucklig gryta. I en annan puttrar testiklarna. Detta tycker jag var en intressant erfarenhet. En etiopisk ko med testiklar. Är det någon lapsus där eller var det en tjur ni fick tag på? Ja, vi får skylla på korrläsningen. Både en ko och en tjur, det var mycket slaktavfall den dagen. Det är väldigt mycket av den här typen av leveranser. Ja, alltså det man fick in, vi fick ofta in slaktavfall, alltså saker som man på utsidan och som restauranger på utsidan inte åt själva, fick så att säga gavs till fängelset. Så man åt ju allting och allt på kon eller tjuren togs tillvara. Och skinn var ju en delikatess, alltså man kokade koskinn och sen så grillade och tillredde det på olika sätt. Man åt svansen och man åt testiklar, man åt mule, tunga. Det fanns liksom ingenting som inte blev uppätet i Kalite-fängelset, och det säger också någonting om matsituationen där inne, att ingenting gick så att säga någonsin till spillo. Men det som ju gör att vi har kunnat haft den här liksom detaljskärpan i boken också är ju att vi fick ut liksom alla våra dagböcker, allt från det anteckningsblock jag hade i benfickan i öknen när vi sköts till så att säga första anteckningarna i isoleringscellen och dagboken i häktet liksom. Och det gör ju att vi har kunnat hålla en detaljnivå i boken som hade varit omöjlig annars, för det hade inte gått att minnas där.